Ja, hej. Ja, vad är det för namn alltså? Hej. Ja, hej. Markitas. Ja. Ja, glada ni. Ja, ingen så dominans i grejen. Nej. Vad gör de? Jag ska lukta på hans leksak. Och han ligger och tittar. Det är identifieringsfasen nu. Titta vad söt. Ja. De var ungefär lika stora. Ja, eller hur? Ja. Faktiskt. Elsa, vad är han? Fast Elsa har mer vikt, tror jag. Ja. Det är biten. Hansu, kom Hansu, kom. Ja, kom. Nej, det är inte det jag ropar på, Elsa. Åh, läskigt. Hansu, kom. Kom Hansu. Elsa, du får vara lite lugn. Han ska ju vara liten. Ja, hej. Hej. Elsa, nej. Kom. Han ska få komma.